Vi står på Forum Öppna Data ihop med SKL, e-delegationen och Minova. Vem står jag och pratar med? Magnus Kålsjö från PwC. Vad är ditt intresse utav öppna data? Ja, i grund och botten så är jag ju idealist. Alltså jag tycker det är viktigt med ett öppet samhälle och att kunna föra en öppen dialog och insyn i vad som händer för att kunna påverka samhället och utformningen. Men sen jobbar jag ju också med det här som konsult och hjälper och rådger myndigheter och kommuner hur man kan arbeta med tillgängliggörande av information. Är det någonting du har fastnat på som har pratats om här under dagen? Alltså, jag tycker att den här effektkartläggningen till exempel är väldigt intressant och har fått lite fördjupande intervjuer hur man ser på tillgängliggörande av data, vad man är rädd för, vad man känner behov av för hjälp och stöd. Tycker jag har varit väldigt intressant att höra. Var det något som överraskade där tyckte du eller? Nej, det kanske inte var så mycket som överraskade, men att de här aningarna man har haft nu har liksom lite mer vetenskapligt belägg och det finns ett material att titta på, tror jag är väldigt spännande. Vad är nästa steg här nu då? Hur kommer Sverige vidare kring öppna data? Vad bör vi göra? Jag tror det är flera saker som behövs. Dels tror jag det behövs ett kunskapslyft om man ska använda en slitet jargong, men jag tror det behövs ökad kunskap ute i myndigheter och kommuner om det här. Och sen så måste vi få en infrastruktur på plats som kan hantera det här. Att myndigheter och kommuner har ett sätt att lämna ifrån sig data, men också att det finns en central portal där man kan hitta data som utvecklare. Och det är också något som Vinnova jobbar med. Som ett spännande uppdrag. Hur kan vi få näringslivet också att förstå att det handlar inte enbart om offentliga öppna data, utan näringslivet skulle också kunna kanske vinna på att öppna upp och publicera? Ja. Det finns en utmaning. Det är jättemånga som pratar om öppen innovation och sociala företag och det här. Och att ta det från ord till handling är ju en resa som kräver att man tittar på sina affärsmodeller. Vad har man för intjäningsmöjligheter? Vad tjänar man på att dela med sig? Och det tror jag är en förändringsresa och perspektivskifte som behöver ske. Och där jag tror också att man behöver hjälpa till en myndighet som Vinnova, men också företag som PwC och våra konkurrenter som arbetar med affärsutveckling och rådgivning kan hjälpa till att hitta de här affärsmodellerna som leder till en bred samhällsnytta. Mm, intressant. Om du får önska dig två saker då, med lite allsmäktig. Vad önskar du dig? Ja, mina två största önskningar för att få fart på det här, det är dels en lagkrav på elektroniskt utlämnande. Att det ska finnas ett krav på att myndigheter ska lämna data elektroniskt. Och ändrade finansieringsformer för de här myndigheterna som idag lever på att sälja data, så att de istället kan dela med sig av data och uppnå samhällsnyttan och få pengarna från Anders Borgs skattekista istället. Är du, när det gäller dina två önskningar här, är du optimist eller pessimist? Ja, jag är realist och det innebär att jag ser ganska pessimistiskt på det. Ja, okej. Vi får se hur det går då. Ja, tack för pratstunden. Tack så mycket. Tack.